Här ett gäng fina abborre, största kanske halvkilos. Satt tillbaks 17 stycken, så jag tror jag fan 30 stycken samma hål. Måste ha upp mot 30 stycken. Upp till halvkilos, 2, 3, 4 hektar så här. Kanon, men jävlar, det är nog inte ens att ni går hit ut. Men nu fryser jag ju så in i helvete efter det här. Håller på att dö.